Wie verlaten den rosa kysten och sätter kursen mot Hulkvot? Vi kör bil på småvägar och kör genom många små byar och tätstäder. I nästan vart enaste tätstad och by ser vi stora kyrkor. Fransmännen har brukt mycket energi och pengar på detta. Här ankommer vi bobilparkeringen i Rutkvot. Det visar sig att vi bara kan finna oss en plats och betala senare. Älven Dorsan rinner genom detta område. Detta område är känt för de otroligt stora steinblockarna som ligger här. Dessa blocken blev dannet att magma blev pressat upp till ovanflaten och blev avkjöld. Detta skedde inte igår men 300 miljoner år sedan. I årens löp har det uppstått många legender och myter om detta område. Här kommer vi till Djävulgrotten. Legenden säger att djävulen bor på bunnen och dräper folk som går ner här. Vi tror inte helt på den historien och vi tar chansen. Grotten är 20 meter djup. Detta område blir kallt La Ménage de la Vierge, eller huset eller kökenet till jomfruen. Legenden säger att med mycket stor inlevelsesämne kan man kanske inbilla sig att steinblocken föreställer sig olika kökenutstyr. Vi må bara inrömma att vår fantasi inte var stor nog. Vi spacerar vidare genom tätt lövskog. Hulgvot betyder förresten höje träd. Detta var från Asterix och Obelix skog, eller hur? Ja, och riddarna av det runda bordet och kung Arthur och Merlin. Är det inte en trollman eller? Detta är den röda bruen. I följande historien var det jente väldigt förälskad i en gutt, men gutten var allerede förlovad med en annan jente. En kväll följde hon efter ham ut i skogen och där mötte gutten sin förlovade. Jente blev sint och drukne bägge två här vid bruen. Och där blev vannet rödfarget. Detta är grotten till kung Arthur som ska ha övernattat här. Ja,
Etter hvert kom vi fram til Vildsvindammen. Det begynner gullfarget fordi det lekker fra kong Arthurs skatt som trollmannen Merlin skal ha gjemt her i nærheten. Og etter en lang tur er det godt å få vilt selv.